Denna film visar hur du söker avhandlingar från svenska universitet och högskolor i Libris. Om du vill veta mer om avhandlingar finns filmen Vad är en avhandling? Libris är en nationell söktjänst med information om titlar på alla svenska universitets- och högskolebibliotek. Här finns böcker, avhandlingar, rapporter med mera. Du hittar Libris på UB:s webbplats eller i din ämnesguide. Libris är en fritt tillgänglig söktjänst, du kan därför googla Libris. För att enklare förstå hur man söker har jag valt ut en frågeställning. Hur arbetar socialtjänsten med ungdomar som börjat begå brott? I denna frågeställning finns flera betydelsebärande ord som socialtjänst, ungdomar, brott. Om jag söker på alla orden på samma gång blir det väldigt få träffar. Det beror på att man enbart kan få träff på begrepp som finns i titeln eller bland ämnesorden. När man söker böcker och avhandlingar är det oftast lagom med ett eller två begrepp. Jag söker på socialtjänst ungdomar. Sökningen ger 175 träffar. För att få ännu fler träffar kan jag lägga till en asterisk efter orden. Det kallas att truncera sökningen och innebär att jag får träff på alla ord som börjar på detta sätt. Observera att jag lägger till asterisken efter ungdom för att få träff på till exempel ungdomsvård. Nu har jag fått 962 träffar. Du avgränsar enkelt till avhandlingar genom att klicka på länken till höger. Det finns 23 avhandlingar som har sökorden i titeln eller som ämnesord. Här är en avhandling från Linnéuniversitetet. När jag klickar upp ämnesorden hittar jag socialt arbete med ungdomar, ungdomsbrottslingar och ungdomsbrottslighet. Nu har jag ytterligare begrepp att söka på. Du kan söka på både svenska och engelska eftersom böcker och avhandlingar har svenska ämnesord, även när de är skrivna på engelska. När man väljer sökord gäller det att pröva fler begrepp än de som finns i frågeställningen. Genom att göra en sökning och titta på titlarnas ämnesord hittar man ofta bra sökord. Det är också viktigt att använda sökteknik som trunkering för att utvidga sökningen och på så vis få fler träffar. Många svenska avhandlingar finns på Linnéuniversitetets bibliotek i tryckt form. Det är också vanligt att avhandlingar finns i fulltext. Det kanske inte finns någon enskild avhandling som behandlar hela frågeställningen. Tänk på att de publikationer du väljer ut ska vara relevanta, men de behöver inte motsvara din frågeställning. Det är din genomgång av tidigare forskning som sammantaget ska spegla ditt ämne. Du har förhoppningsvis valt att undersöka något som ingen gjort förut. Då kan du bidra till vår gemensamma kunskap genom din vetenskapliga undersökning.